Så om du streamar, ja. Hallå, jag streamar nu. Nu går jag streamar nu på din kanal. Tjena streamen! Men du får skicka på Snapchat att alla ska gå in på din stream. De drar min tvätt! Skicka på streamen att alla ska relax, man. It's just game, dude. Take it easy, man. What a savage this guy is. Relax, man. It's just game, dude. Cola. Take it easy, man. What a savage this guy is. Relax, man. It's just game, dude. Cola. Take it easy, man. What a savage this guy is. Hello. Relax, man. Hello. Relax, man. What a savage this guy. Hello. Relax, man. Hello.
Ja. Ja. Ja, då går Max, vi är live på YouTube. Hur gammal är han där, Max? Han är typ 0. Ja, han är typ 7. 7? 7 bast? Ja, 9. Han är 7. 9. Nice, nu kör vi. Max, han är en skön kille. Nej, full bas. Max. Ja. Är det kul att vara 7? 7. Vem är det som äter sin mic? Jag vet inte. Max. Vem är bäst av oss på bygga? Vem är bäst på bygga? Nej, inte jag, för jag köper PC. Ja, ja, du tänker så. Jo, men jag tittar mycket på TV. Stäng av ljudet på din iPad. Fresh. Jag vet. Abbo. Titel. Säg när jag får 89 kills. Eller så dör jag direkt. I'm savage. What a savage this guy is. Skriv något på streamen en gång. Vad heter kanalen? Ahmed Bleta. Nej, men den heter ju Tamik. Men jag kommer inte att höra. Ja, du skojar. Han står i ett annat hus. Jag hann knappt landa och du dog på en gång. Okej. Ja, men vadå? Du hade ju dött på en gång. Du, när vi skulle testa pushcampa, så var det vi nu två pers. Ja, det är klart. Melko bakom. Bygg. På andra sidan. Du är max i ett jävla gal och skjuter ner väggen. Trash, you be trash. Jag blir stampad lite för jag är inte en sån person. Jo, det är. Men Hugo är bättre än dig i alla fall. Ja, det kan alla dagar i veckan. Nej, Max. Melle, vad är det? Det är kanske för att han har auto-aim för han spelar på PS4.
clutch or kick. Hugo skojar. Han kom. Vi kickar. Ja. Riktigt aggressiv. Max, varför du rackar tröjorna? Det är Mick som mutar. Herregud, smakar micken gott eller? Ja, du, hallå. Ska alla vi gå in i en sån här, vad heter det? Flygband. Ja, och så fyll. Och så vävar vi en kille med yxan tills han dör. Vi slår ihjäl med yxan. Döda folk med yxan. Ja, vi gör det. Vänta. Jag ska... Vänta, är det tyst där? Hallå. Byt i team 2. Mjuta med ingame. Okej. Jag är på väg mot vanliga ön, kolla. Solen, we're jumping at belt. Muta mig gärna och stäng av ljudet på den. Så landar. Ja, vi har lallkorvar han. Kom här nu så hoppa tiltel. Ja, men kom byt lag. Jag tar Trump Tower, ingen annan hoppar Trump, okej? Melko? Ja. Kan vi inte göra så som... Skitsur på mig och Linus. Kan vi inte göra så som när du blev skitsur på mig och Linus? Så... Du, varför kallar du? Vem är det som kör på andra servrar? Hjälp! Han är ju färgad Omega! Han är redan och så tar han min skar och sånt. Jag ska klippa hans mamma alltså. Synd om den killen alltså. Men alltså jag laggar ju sönder. Jag kan ju inte röra mig. Vem är det som kör på några andra servrar? Men herregud, jag kan inte gå. Nej, det får du inte. Melko, du får ändå joina vårt lag. Vi ska äta den. Vi ska äta han upp. Och sen vi ska äta han. Vad gör du, Hugo? Det är inte jag. Hjälp, snälla. Kan jag få hjälp? Ja, det ska jag. Men han är här, snälla Hugo. Okej, han kom. Han fuskar. Den killen. Ja, men jag byt lag, Melko. Han är ju bättre än alla oss tillsammans.
Snälla människor, byt lag, han är skitbra. Han är skitbra. Att du ska byta lag för att han är bättre än alla oss. Helt klart. Jag tror inte ens att vi kommer få en kill. Ja, bra, då fick jag... Hör, jag har en minigan. Jag ska äta hans mamma med. Dödade han dig? Han tog min drumgun. Vi ska ta all hans loot. Jag får tillbaka min drumgun och min scar, okej? Okay? När vi dödar han får jag min drumgun och min scar tillbaka. Okej, okay, för att det var mitt som han snudde. Nej, alltså jag har ju inte ens ett vapen jag kan försvara mig med. Att han är en tråkig snubbe. Bara ingen liv. Alltså är det någon som har en AR eller någonting sånt till mig? Jag hittade precis en A. Det finns en liten, liten chans att jag kommer ta han en gång. Ja, jag har en handtag. Uppe! Jag har också, jag har en bolt. Ja, han är där i Rotron Lama. Men han är 2 centimeter. Det är 2 centimeter från dig. Ja, nej. Taggad. Så va? Han är taggad i alla fall. Jag tror den killen enkelt tar Black Knight. Han hoppar över mitt skott och skojar. Jaha. Han ska inte döda mig en gång till. Han är nere. Skadad. Skadad 2 gånger. Han har sniper, akta. Melko, jag kommer. Melko, jag kommer. Agge, tjena! Helt nu får jag tillbaka min loot och så. Juhu! Vem strömde jag? Min! Jag behöver mina armor. Jag behöver mina armor. Tog du skaren, hallå? Nej. Jag vill ha mina armor. Melko, tog du skaren? Ja. Tack så mycket. Har någon lite ara på? Ge mig ammo! Till vad? Till allt. Alltså jag har typ inget ammo.
Men är det någon som har lite år, Ammo? Melka, har du mycket år? Melka, har du mycket år? Melka, har du mycket år, Ammo? Kan jag få lite år, Ammo? För jag har bara 95. Agnes, kan vi köra till rosa? Visst. Vet du var han är? Melko, kan jag få lite ammo till den? År. År. Ja, kan jag få lite år, ammo? Tack. Nej, det är hans skit, säger han. Va? Inte ge, det är hans skit. Varför vill han inte ge mig? För det är hans kill, säger han. Ja, men vi har ju inget ammo, vi behöver... Jag vill gärna ha lite... ...år, ammo, tack. Ja, stanna. Du kan få mig, Hugo. Ja. Tack så jättemycket. Oh. Tack. Är han ens kvar? Var är han? Han är säkert inte ens kvar i tiltet. Varför sköt ni? Oj, jag glömde... Melka, har du lite shotgun ammo? Jag glömde att jag inte hade mycket. Ja, tack. Danke schön. Han skjuter på mig igen. Vi kommer. Men nej, va? Mitt frös. Nej, Agge. Men mitt laggar. Men han fuskar ju. Jag laggar så mycket. Jag tror han är ljud. Och så laggar jag så mycket. Jag sköt han i huvudet med en pump. Ah, jag lämnar nu. Melle, jag och livar. Det laggar så sjukt mycket. Du går stänga av streamen. Varför? Ja, det. För det är nog därför det laggar. Där. Sluta strömma. Du bara...